Jag heter Gustav Josefsson. Tada! På riktigt alltså, vi gifte mig i somras och vi bestämde oss för att byta namn till någonting som lite gav en liten accentuering av vår existens. Jag är ursprungligen från Göteborg, startade mitt första företag när jag var 18, byggde servrar för småföretag. Det tyckte jag var roligt som 18-åring. Men skulle ändå plugga, läste kognitionsvetenskap på Göteborgs universitet, som är en tvärvetenskaplig studie av medvetandet. Så man får alltså hoppa mellan olika institutioner och vara på på Sahlgrenska och läsa neurovetenskap, man får vara på Chalmers och läsa artificiell intelligens, och på humanisten och psykologen och läsa psykologi och filosofi och lingvistik för olika sätt att titta på vad medvetandet är. Så flyttade jag till Stockholm och började plugga retorik, bytte till kemi och juridik, flyttade till USA för att plugga biomediciningenjör, bytte till ekonomi för examenspsykologi. Så jag brukar ofta prata om att veta vad man vill i livet. Idag så, förutom att föreläsa, så driver jag lite företag och jobbar även med att sitta i byrålådor för folk som föreslogs här för olika företag och ledare. Och jag föreläser om framtiden. Det är lite så här, jaha. Okej, varför får jag göra det? Jag brukar säga att jag är professionell killgissare. Det är om ni känner till uttrycket, men det är så den här tendensen som framförallt vi män har att framställa våra gissningar som om de vore fakta. Det jobbar jag med. Och det är det jag tänkte dela med här idag. Jag kommer dela det här i två delar ungefär. Jag kommer vara stor och fluffig filosofisk i början. Stora tankar, och sen så kommer jag försöka ta andra halvan och kondensera ner det här. Vad betyder det här för våra organisationer? Vad betyder det här för mig som individ? Så att liksom, gillar ni inte stort och fluffigt så blir det liksom, kommer det konkreta sen, så ni vet. Men jag tänkte börja med att prata om en plats som har betytt väldigt mycket för mig. Tänker ni har åkt till andra sidan jordklotet liksom, och ni har börjat söka er bort från civilisationen där det inte finns någonting. Faktum är att senaste timmen som ni har kört, så har ni bara kört i en stor platt ökenplatta där det är tomt åt alla håll. Och där genom öknen så börjar ni närma er något som liknar en stad. Och det finns ett stängsel, det finns en port in till den här staden. Ja. Och när ni närmar er det här stängslet, den här grinden, så står det vakter där. Och de stannar bilen och de sliter upp dörren och de sliter ut ur bilen och ger er en kram. Och säger, welcome home. Välkommen hem till den här staden. Det här är Black Rock City. Platsen där festivalen Burning Man tar plats. Burning Man är en deltagarfestival. Det är en festival där allt innehåll skapas av deltagarna själva på eget initiativ. Alltså arrangörerna säger bara, välkomna hit, här ska staden ligga. Och allt ni ser på bilderna, allt som är skapat här av kreativt innehåll, görs av deltagarna på sitt egen initiativ. Det började för 30 år sedan med 300 pers på en strand som alla tog med sig lite konst och gjorde lite grejer, och en av dem som var där byggde en skulptur av en man som på lördagskvällen sattes eld på. Och nästa år när de träffades igen på stranden där så byggde han den här skulpturen igen, och tredje året så blev det att det hette Burning Man, för det var det som alla kom ihåg. Och nu 30 år senare så samlas varje år 70 000 människor i norra Nevadaöknen och bygger en stad tillsammans. Tiotusentals konstverk, tusentals barer eller nattklubbar eller workshop space där man kan gå på föreläsningar eller olika typer av workshops inom allt från kvantfysik, blockkedja eller tantra. Beroende på vad man föredrar just idag. Och ett tempel byggs upp. En helig plats för all vår tro. Allt vad vi tycker om att hitta på skulle kunna vara heligt. Under veckan
så klottras varje centimeter full av meddelanden som människor har skrivit till sig själva, till folk som har gått bort, eller bygger upp altaren till någons heder, ära. Och i slutet av veckan så sätts även denna eld på med 70 000 människor som sitter i tystnad när all den helighet som de själva har skapat får släppas och gå vidare. Och allt på Burning Man är en gåva. Så man får alltså inte köpa eller sälja saker på Burning Man. Du får bara ge. Så kommer du till en bar och beställer en öl. Så får du en öl. Men inte för att den är gratis liksom, eller sponsrad. Utan för att någon har köpt öl, släpat ut i öknen, byggt en bar. Bara för nöjet att få stå där och säga, varsågod. Vi får möjligheten att fråga oss själva, vad tycker jag om att ge till andra människor och sen försöka ge så mycket av det som möjligt. Och i slutet av veckan, eller under hela tiden, så städar vi alla upp efter oss. Alltså det finns ingen allmän sophantering eller soptunnor, utan om du så mycket som röker en cigarett så lägger du den i din låda som går i din ficka så att du kan ta den till ditt läger, lägga i din soppåse, i din sopsäck, i din bil så att den åker hem med dig för det var din cigarettfimp. 70 000 människor, världens relaste festival, ingen är ansvarig för att städa, alla är ansvariga för att städa. Tror du den hade funkat på Bråvalla? Hörrni, i år städar vi efter oss. Så hur kan det funka på alla sätt som vi tror att världen är uppbyggd så borde inte det här funka. Alltså vi skapar en plats där vem som helst får göra vad de vill. Och sen tänker vi att de ska ta ansvar. Det borde inte funka, men av någon skum anledning så gör det det. För när människor bjuds in till att vara aktiva medskapare av sin värld så börjar de känna ansvar. Och jag själv har varit på Burning Man i 8 år. Jag har jobbat med Burning Man-organisationen både i San Francisco och internationellt och varit med och byggt upp motsvarande festival i Norden. Och ska försöka brygga in det här till den stora teknologiska framtiden. Det här är jag. Jag sitter framför min första dator. Det är 1986 och jag är 3 år gammal. Och jag hittade den här bilden för ett par år sedan och började titta på, fundera på, men vad var det här för dator egentligen? Vad hade den för spesar? Vad hade den för prestanda? Och upptäckte att hastigheten på den här datorn, busshastigheten är alltså förenklat hastigheten mellan minnet och processorn i datorn. Så den snabbaste sladden i datorn mellan de två viktigaste delarna skulle man kunna säga, det är busshastigheten. Busshastigheten på den här datorn var samma hastighet som dagens 4G-nät. Så i den här datorn så pratade de två viktigaste delarna med varandra i samma hastighet som den här pratar med Google server medan den ligger i min ficka. Och ändå så pratar vi om det här som en dator, men ofta missar att identifiera det här som en komponent. Att det här är en del i en dator. En del i den enda datorn som egentligen är värd att prata om idag. Som aldrig har kraschat sedan vi slog på den, som är tillgänglig för flest människor från flest platser på jorden och som hela tiden växer och blir bättre och formas om. Och som ser ut ungefär så här. Där är den alltså. Internet. Alltså, är det här det artificiella, det digitala, det maskinära? Jag tycker det ser den här ganska organiskt ut. Ser det? Det som slår mig när jag tittar på det här är att det är så uppenbart att det inte var någon som tänkte igenom det först. Och det kanske är liksom den mest fundamentala sanningen som vi måste se när vi tittar på nätet. Att det inte var någon som tänkte igenom det först.
att ungefär för 30 år sedan så var det en bunt gubbar på amerikanska försvarsdepartementet som bestämde att så här, nej men hörni, det här är nya forskningsnätverket vi har byggt upp här och kopplat ihop universiteten och försvaret och sånt där. Vad säger som att vi gör så här att vi låter vem som kopplar in, vem som helst får koppla in vad som helst utan att fråga om lov först? Eva? Alltså, amerikanska försvarsdepartementet bestämmer att vem som helst ska få koppla in vad de vill utan att fråga om lov först. Och det ska inte ens finnas någon central myndighet eller kontrollpunkt, utan det ska bara liksom... Puff. En ganska radikal anarkistisk idé som letades in där. Och som när CERN sen 94 skulle släppa World Wide Web och kom fram till samma idé. Men nyckeln är att man inte ska behöva be om tillstånd för att länka någonstans. För det gör att vem som helst kan börja lägga upp nya webbsidor och länka till andra och bli länkad till utan att det behövs en tillståndsmekanism som detta ska genomgå. Och vad som händer när man låter fler människor vara med och hitta på, det är ju att mer blir påhittat. Det är liksom grunden för hela liksom IT-revolutionen, IT-bubblan, social media-grejen, app-plattformar och sånt där. Vi flyttade över initiativet för innovation till de många människorna och plötsligt så började saker hända med en jävla hastighet. Och två killar som tog den här chansen och hittade på saker, det var ju Sergey Brin och Larry Page, alltså Googles grundare som PhD-studenter startade Google i en källare på Stanford. Ni vet hur Google brukar designa om sin logga för olika speciella dagar och olika händelser, så brukar de göra om sin logga på första sidan. De kallar det att göra en doodle. Första gången som Google gjorde en sån här doodle och designade om loggan på första sidan, det var den här loggan. Det här är 1996 och den här lilla symbolen i O:et här är symbolen för Burning Man. Och när man klickade på den så stod det: alla på Google är på Burning Man. Om sajten går ner är vi tillbaka på tisdag. Så på något sätt så hänger de här ihop. Det är inte bara så att Burning Man är Silicon Valleys kreativa liksom bakgator. Det som, och att det är samma människor som rör sig där och idéerna rör sig fram och tillbaka. Men det är också en väldigt filosofiskt liknande idé. Vad händer om vi låter vem som helst hitta på vad de vill? Då blir det ju mer som blir påhittat. Och det för mig då till den obligatoriska framtidsföreläsarsliden. Jag brukar kalla den, det går fortare och fortare nu för tiden kurvan. Den exponentiella utvecklingen. Ja, det går ju fort nu för tiden. Ja, fortare och fortare. Det är så här liksom klyscha som sägs vid varje frukostbord och vid fikarummet och middagsbordet. Så här, ja, det går så fort nu för tiden. Ja, det är fortare och fortare. Ja, ja. Och det gör det ju. Men det har det alltid gjort. Alltså, jag minns när jag fick lära mig jordens historia. Jag vet inte om ni kan jordens historia, men den går till ungefär så här. När jag fick lära mig den i lågstadiet så fick vi fick en kvittorulle från en kassaapparat som man då skulle rulla ut i hela korridoren. Så där, den var 10 meter lång, fick inte plats i klassrummet. Och så skulle vi ta så här svart vaxkrita som man bara använde i skolan. Och så skulle man måla svart. Så här, typ 2 dagar skulle man spendera på att måla den här remsan svart. Liksom. Fantastiskt vad man kan få 7-åringar att göra kallad utbildning. Efter 2 dagar så var vi färdiga med det svarta. Det här är alltså jordens tidslinje. Och allt det svarta, det är all den tid som det inte fanns liv på jorden. Det är ungefär hälften. Liksom. Sen kommer grönt, encelliga organismer, och så kommer det ganska mycket grönt. Liksom, så där. Och sen kommer rött, det var betydligt mindre flercelliga organismer. Och sen så krympte det till dinosaurier, och sen så krympte det till däggdjuren, och sen så var det 1 centimeter i slutet på hela remsan som var hela mänsklighetens historia. Tada! Ta hela mänsklighetens historia, så här, 90 000 år sedan vi kravlade oss ut i djungeln. Någon som kommer ihåg vad vi gjorde de första 85? De sista 2000 åren som vi har räknat nu, vad vi lyckades med de första 1800 jämfört med vad som har förändrats i samhället de sista 200. Eller ta er egna liv, dela på 2 och fundera på så här, okej, första halvan av mitt liv,
hur mycket förändring skedde i samhället i förhållande till andra halvan av mitt liv. Det verkar som att oavsett vilket perspektiv vi tar, det kosmiska, det geologiska, det mänskliga, det teknologiska, så verkar det som att allting hände i slutet. Alltså som universum självt har en inbyggd ketchup-effekt. Så här, kommer inget, kommer allt. Och det är inte så konstigt, för vad som händer är att vi gör framsteg som gör att det blir lättare att göra framsteg. Alltså från cellväggen som möjliggör för mer komplex kemi att pågå inuti cellen utan att bli bombarderad från utsidan. Livsexplosion till tryckpressen som gör att vi kan utbilda ett helt land, så att plötsligt kan fler personer lära sig vad alla andra har hittat på innan. Det blir mycket lättare för dem att vara med och hitta på nya saker. Eller internet. Så det här är ju liksom, det här är inget nytt, inget konstigt, men ändå så pratar vi om det liksom. Och det beror på att det för första gången börjat hända i våra liv. Alltså om man jämför med då den industriella revolutionen som ibland görs, då tycker jag man missar hur förbannat långsamt den industriella revolutionen gick. Det tog 100 år och vi löste det här, liksom som samhälle så löste vi det här skiftet på det sättet som vi alltid löste. Vi lät gamla människor dö så de unga kunde ta över. Alltså generationsskiften har varit det generella sättet som samhället har förändrats genom alla tider. Det tar så lång tid innan en innovation eller en förändring går igenom. Vi byggde ett helt allmänt skolsystem för vi insåg att de nya som ska vara med i samhället, de måste faktiskt kunna lite grundläggande grejer för att ta de industrijobben. Det var inte bönderna som åkte in till stan och tog de nya jobben, det var ju böndernas söner. Men det hade vi inte tid med, upptäckte vi på så här 60-70-talet, att nej, men alltså, vi kan ju inte vänta på en ny generation för att göra de här förändringarna. Så plötsligt började vi prata om livslångt lärande. Alltså den revolutionerande idén att vi kanske måste lära oss något nytt under våra liv. Och vi började prata om kompetensutveckling. Ett nytt koncept, nytt begrepp som vi började lägga ansvar på arbetsgivare att faktiskt kompetensutveckla våra anställda. Alltså vi började ha konferenser. Jag står nu i ytterligare en lokal som helt uppenbart inte var en konferensanläggning för 20 år sedan. Alltså, vi har byggt om varenda slott och herrgård och gammal industrilokal hela Sverige till konferenscenter. För vi måste träffas oftare för att lära oss mer och uppdatera vår kunskap. Så man kan säga att vi jobbar och sen så lär vi oss något nytt och så kommer vi kapp och så jobbar vi och så går vi någon kurs och så kommer vi kapp och så jobbar vi och så får vi se någon inspirerande föreläsare och så kommer vi kapp lite grann sen. Och det är bra. Men ni som kan derivata här inne förstår ju att avståndet innan man måste gå på nästa kurs minskar ju hela tiden. Så plötsligt måste man gå på en ny kurs var sjätte vecka. Och plötsligt måste man omorganisera alltihop en gång till var sjätte månad för allting har förändrats igen. Det är ju skitjobbigt. Det är så grundläggande mänskligt att sätta sig emot den typen av förändring. Folk säger att jag gillar förändring. Right. Det är nästan så att definitionen av förändringen är du inte gillar det. Annars är det ju bara du som fortsätter som vanligt och leker. Det är ju kul. Det är ju den här, när vi förväntar oss att saker ska vara på ett visst sätt och det inte är det. Ni vet, ni har åkt på någon resa eller ska gå på någon fest någon dag. Och så har ni föreställt er ett speciellt sätt som ni skulle ha kul på. Och så kommer ni dit och så upptäcker ni att ni inte har kul på det sättet ni tänkte. Och ibland kan det ju ta hela resan innan man kommer över att man inte har kul på det sättet man tänkte. Så att man kan börja ha kul på ett sätt som man inte hade tänkt. För det tar den här omställningen när en förväntan har brustit. Och det här kommer vi att bara ha mer av. Alltså mer och mer brustna förväntningar. Det är samhällets största utmaning just nu. Hur hanterar vi som samhälle det här? Att, som jag brukar uttrycka, som att vi aldrig vetat så lite om framtiden som vi gör idag. Alltså att horisonten bakom vilken vi inte kan förutsäga någonting kommer närmare hela tiden. Förutsägbarheten minskar hela tiden. Vi har aldrig vetat så lite om framtiden som vi gör idag, eller som
man också kan uttrycka det aldrig var som slöseri på tid och pengar att sitta och lyssna på en framtidsföreläsare som det då. Men jag måste försörja mig. Tack. Så jag kanske ska prata om så här klassiskt föreläsarämne som är då den artificiella intelligensen. Robotarna tar över inom en 20-årsperiod så kommer majoriteten av vår 20-30-årsperiod kommer majoriteten av befolkningen att arbeta. Vi kommer att se fler och fler som helt enkelt inte kan göra någonting som någon annan är villig att betala för som en dator inte kan göra bättre. Sen så kan framtidsforskare kan bråka om det här är om 15 år eller om det är om 40 år. Men inom någon överskådlig tid så kommer färre och färre av vår befolkning att lönearbeta på det sätt som vi gjort tidigare. Och det ställer oss inför två utmaningar. Det ena är, ja, men hur ska de då försörja sig? Ja, alltså, det krävs en väldigt speciell typ av tänkande för att se det som ett problem att vi som samhälle behöver arbeta mindre. Ja, vad ska vi då arbeta med? Hur kan det vara ett problem? Vi får väl lösa det. Så här, jag menar, en uppenbar, det är inte säkert det blir den lösningen, men en uppenbar lösning är ju att skaffa basinkomst eller medborgarlön. Jag vet, jag nämnde det här på någon Almedalsvecka för 5 år sedan och blev kallad för vänstertroll. Och senaste året så har Elon Musk, Bill Gates och Mark Zuckerberg alla gått ut och förespråkat basinkomst. Så om jag är vänstertroll så är jag fallet inte ensam. Men det löser bara ena grejen. Hur får vi mat på bordet? Hur kan vi klara oss att överleva? Den andra kruxet är, vad är meningen med livet då? Om jag nu inte kan arbeta. Om jag nu inte kan göra ett hederligt yrke. Men sett sånt där som min pappa anser att jag aldrig har gjort. Och då får vi fråga oss liksom den större frågan av vad är det vi sysslar med egentligen? Vad är den här artificiella intelligensen? Vad är det här som tar över? Och jag vill tänka om hela vår relation till teknologin och dess intrång i vårt liv. Och se det som att artificiell intelligens är någonting som har styrt oss ganska lång tid. I hundratals år faktiskt. För ordet artificiell kommer ju från skapad eller handgjord latin. Det är alltså en intelligens som någon har tänkt ut och sen byggt så att den kan tänka. Det är det steget emellan. Jag tänker, jag ritar in boxar och beskriver olika liksom, saker. Och så drar jag linjer mellan de här boxarna och någon form av flöde. Och så har jag listat ut det och så trycker jag kör. Och sen så är den intelligent åt mig. Liksom. Det är liksom den artificiella intelligensen. Det är den byggda, skapade intelligensen. Någon som var väldigt duktig på att bygga sån intelligens, det var Napoleon. Han byggde på den här intelligensen då. Han kom på att vid det här laget så kan mina grabbar läsa och skriva. Så då kan jag ge alla konkreta rollbeskrivningar. Vad ska de göra på jobbet? Och sen dra tydliga linjer om hur man ska kommunicera, alltså hur information flödar i det här nätverket. Och det gör att varje soldat vet om de ska, när de ser någonting, om de ska agera lokalt eller om de ska rapportera uppåt. Nästa person vet om de ska agera här eller rapportera uppåt. Nästa person i kedjan får information från fler grejer. Vad som görs är att vi ackumulerar information och makt uppåt och uppåt och uppåt och kan ta mer och mer informerade och kunniga beslut. Vad vi gör är att vi effektivt förvandlar 600 000 människor spridda över en hel kontinent till en gigantisk datamaskin. På grund av att vi gör människor mer förutsägbara och vi gör relationen mellan människorna mer förutsägbara så kan vi ta komplexa, stora beslut baserat på gigantiska mängder data. Det här är en fantastisk uppfinning! Revolution liksom. Det här är grunden för hur vi har byggt vårt samhälle genom hela industriella revolutionen. Alla våra stora företag, hela vår stat utgår ifrån det här att vi kan samordna människor för att ta komplexa beslut baserat på stora mängder data. En stor artificiell intelligens. Kruxet är ju att sen så uppfann vi telefonen och kunde den personen där lyfta luren och ringa dit. Det var ju inte populärt. Och idag kan någon ställa en fråga på en Twitter-hashtag här och få svar i en annan pyramid där borta.
Och det gör ju att det enda produktiva sättet att titta på våra organisationer och vårt samhälle idag är så här. Och visst, han är chef över honom där. Men det här kanske är en kund som är mycket mer inflytelserik än den här anställda här borta. Det här, de spelar tennis ihop. De där ligger med varandra. Och alla de här parametrarna influerar hur information flödar i nätverket och hur beslut fattas. Sen gillar vi fortfarande att på vår webbsida och i vår liksom affärsplan och beskrivning så här ser det ut. Men det är inte sant. Vi fortsätter att rita upp det så här trots att det inte är sant. För alla organisationer de facto i Sverige idag ser ut så här. Och så länge vi fortsätter låtsas att det är så här, desto mer låser vi in oss i den artificiella intelligensen. Vi gör oss själva mer till robotar som funkar på ett förutsägbart sätt och mindre till de människor som kan hantera den fulla komplexiteten av vad världen faktiskt är. Och grejen är att om du beter dig som en robot så kan du ge dig fasen på att du snart kommer att ersätta vän. Så tekniken, det här, tvingar oss inte att vara mer tekniska. Det tvingar oss att vara mer mänskliga. För det är det enda som inte robotarna kan göra. Så jag lovade att vi skulle försöka vara lite mer konkret här. Vad ligger jag i tid ungefär? Ja, okej. Okay. Då får jag skynda på här lite. Ja, bra. Så jag har tre punkter som jag skulle vilja dela i. Hur ser en evolutionär organisation ut? Alltså en organisation som istället för det tydliga ledarskapet pekar med hela handen, vi ska ditåt, följ mig, funkar mer som ett rotsystem på ett träd. Man skickar ut kanaler åt olika håll, man hittar vatten eller näring och där stärker man upp. För så ser de mest välfungerande organisationerna ut idag. Och det första är liksom det experimentella metodiken. Att det kan tas nya initiativ i det här nätverket. Och som exempel, det här fotot är taget på Facebook. Facebooks gamla huvudkontor i Silicon Valley. Och jag var där första gången 2009 och hälsade på min kompis Hissam som jobbar som utvecklare där. Och hans lilla team har behörighet att göra ändringar på Facebook.com. Så jag kan komma på en idé, hacka ihop den och trycka publicera. Vad som händer då är att 10 000 användare slumpas ut. De jämförs med 10 000 andra användare på ett par hundra parametrar och tillbaka får han en rapport som säger det här kommer hända om vi testar din idé. Så innan han ens behöver gå till chefen och säga jag har en idé så har han redan testat hur slutanvändaren reagerar. Och inom datautveckling kan man kalla det AB-testning och används på ganska stor skala i många organisationer. Men vad det egentligen handlar om är att skifta idén om var initiativ för innovation kommer i en organisation. Istället för att det sker i forsknings- och utvecklingshuset, det ligger där borta. Så är det någonting som vi ges möjlighet till i vår vardag. Att fail fast, fail cheap. Som man säger. Så här, hur, om vi har en idé, istället för att sitta i ett konferensrum och försöka överväga om det här är en bra eller dålig idé, hur kan vi göra det så billigt och enkelt och snabbt som möjligt att ta reda på om det är en bra idé? Så när du kommer med en idé så svarar jag, vad behöver du för att testa om det kommer funka? Istället för att jag ska utvärdera den. För då händer två saker. Dels så blir vi bättre på att utvärdera vilka idéer som är bra, för vi är notoriskt dåliga på att sitta i konferensrum och bestämma vad som är en bra idé. Det andra är att människor växer. För när du tar din idé, stoppar in i ett svart hål som en sån här idélåda eller något sånt där och får tillbaka nej, så blir du mindre benägen att komma på en ny idé. Men när du får testa och utforska den själv så får du växa. Din förståelse för idén ökar. Och vi skapar entreprenörer. Och för att det här ska funka då, ja, vi ska så här, fail fast, fail cheap, det låter ju enkelt, liksom, att vi ska våga misslyckas.
då behöver vi ju, och alla ska få göra det här i organisationen, då behöver vi ju bli bättre på att kunna ta eget ansvar. Eller självledarskap. Alltså, det här uttrycket för mig är så här, den uppenbara grejen att allting som tidigare bara lärdes ut i ledarskapskurser till typ chefer och liksom högre klassen av folk, det är basic levnadskunskap. Alltså så här, lära känna dig själv, dina styrkor och svagheter, vilken personlighetstyp du är, lära dig kunna se personlighetstyper i andra människor, lära dig hur du lär dig, så här, ledarskapsgrejer liksom, att förstå sig själv och andra. Det är lågstadiekunskap borde det vara idag. Det är det vi borde lära barn. Och vi har en möjlighet att göra det här också. Life before Google, a short story. I just thought of something I'd like to know more about. That's a damn shame. Så fattar ni grejen? När pappa frågade farfar någonting och farfar inte kunde svara, då fick pappa cykla till biblioteket. Vad betyder det för en hel mänsklighet som har biblioteket av Alexandria, mänsklighetens samlade kunskap i sin ficka? 3,5 miljarder människor idag med internet i fickan, 5 miljarder i slutet av årtiondet. En hel generation som växer upp med tillgången till den här kunskapen. Det betyder ju idag att om du är 15 år så kan du välja om du vill läsa systemvetenskap till exempel, mjukvaruutveckling. Kan välja att antingen gå så här natur eller tekniskt på gymnasiet så att du kan, om du presterar tillräckligt bra i samhällsvetenskap och engelska och teknik och fysik och matte, så kan du få statens tillstånd att gå en kurs på distans från Linköpings universitet eller Kristianstad högskola eller något sånt där, i att läsa mjukvaruutveckling. Det kan du göra. 3 år gymnasie, presterar tillräckligt bra alla de här grejerna, kan du få statens tillstånd att faktiskt få lära dig de här sakerna. Du kan också gå upp idag på MIT:s webbsida och börja läsa kursen nu. Här. En av vägarna är CSN. Ni kan alltså lära er vad som helst just nu. Alltså, är ni intresserade av kvantfysik eller genusvetenskap? Det är bara att ta upp telefonen och börja en kurs med en gång. Det är en fantastisk möjlighet, fatta! Ni kan lära er vad ni vill, när ni vill. Fy fan vad jobbigt. Man kan inte längre använda som ursäkt, men det där har jag ingen utbildning för. Nähä, tryck på knappen då. Och plötsligt måste vi välja, vi måste ta ansvar för vår egna utveckling. As you found out by now, you were not hired to fill a specific job description. You were hired to be constantly be looking around for the most valuable work you could be doing. Det här står i dataspelsföretaget Valve's manual för sina anställda. Alltså, de påstår alltså att de vill ha medarbetare som är ansvarstagande, som är modiga, kreativa och passionerade. Och sen så antar de att de faktiskt är det. Att våra medarbetare faktiskt är så fantastiska, drivna, ansvarstagande, passionerade och så som vi faktiskt har sagt att de ska vara när vi letar efter dem. Då kanske de vet bäst själva vad de ska göra på jobbet. Då kanske de ska skriva sina roller själva istället för att det ska sitta en gubbe på toppen och bestämma vad alla ska göra. Om vi faktiskt tror och hoppas på att våra medarbetare och medmänniskor kan ta det här egna ansvaret och kan växa, då måste ju de som leder organisationen också ge den möjligheten att göra det. Det finns något som kallas advice process. Det är ett konstverk från Burning Man. Det är någon som har ställt ut en sån här. Så kan folk sitta där och interagera på ett visst sätt. En advice process som jag kan, om ni tycker det här verkar intressant, rekommendera googla termen advice process. Är ett managementverktyg som har funnits i 30-40-tal år och skrivits en hel del om. Som handlar om att man låter vem som helst i organisationen
ha auktoritet att ta beslut om vad som helst i organisationen, inklusive att spendera företagets pengar. Det finns alltså företag med tusentals anställda som använder det här som governance eller som styrfunktion. Och det går ut på att om jag har en idé så är jag skyldig att söka råd från de som är experter på området. Kanske det finansiella, kanske det tekniska, vad det nu är. Jag måste hitta experter inom detta området. Jag måste också söka råd från alla de som påverkas av beslutet. De som arbetar med den här maskinen jag ska köpa in eller kunden, vad det nu är. Men idén är att förutsatt att jag som medarbetare har gjort min due diligence. Jag har pratat med experterna, tagit in deras råd. Jag har pratat med de som påverkas, alla stakeholders, tagit in deras råd. Då är det mitt beslut att ta. Ingen chef och fråga om tillstånd. Jag anses vara den mest lämpade människan att ta det här beslutet. För det är faktiskt jag som har läst på mest om beslutet. Vem som helst i organisationen. Om vilket beslut som helst. Kan man göra. Och det finns 10 000 organisationer som gör det idag. Jag har jobbat med flera av dem. Så det är om vi kan ta ansvar för oss själva. Va? Vi antar att vi kan det. Va? Men då är det ett krux. Va? Om vi nu ska fortsätta misslyckas och så kunna ta ansvar för oss själva och sånt där. Då kräver det ju ganska mycket mer av oss. Vår närvaro. Och det är vad jag skulle kunna kalla liksom en öppenhet. Man kan kalla det medvetenhet eller en helhet. För problemet är att om ditt jobb är att ta den här grejen och lägga den där, dra den här grejen, lägga den där, dra den där och slänga den där. Du kan må ganska skit och du kommer fortfarande prestera på jobbet. Men om våra företag, våra arbetsgivare nu ber oss att vi ska vara modiga och passionerade och ansvarstagande och kreativa på jobbet. Kommer du inte vara om du vaknar upp på jobb på morgonen? I ett hem du inte trivs i, en relation du inte trivs i, ett liv du inte trivs i. Och inte känner dig särskilt modig och kreativ och passionerad. Så genom att begära eller hoppas få allt det här fantastiska från människor. Så plötsligt tar vi på oss ansvaret. Att faktiskt hjälpa människor att vara allt det. Så öppenhet betyder att vi måste öppna upp för varandra. Alltså våra organisationer, våra arbetsplatser, våra team måste vara en plats där hela jag får vara med. Inte bara liksom den duktiga föreläsarkillen som ska stå på scen och verka liksom cool, utan även det som är jobbigt. Även det jag drömmer om som egentligen tar mig härifrån. En vän till mig blev anställd som en ganska hög chef på stort svenskt, ett av Sveriges största bolag. Och i sin intervju, första möte med sin blivande chef, så fick han frågan: så vad tänker du göra när du har slutat här? Alltså första stunden, blåsa hål på den här lögnen om guldklockan. Och säga så här, men du är 30-någonting, du är i den här ledarskapspositionen. Du vill ju någonting. Du är ju på väg någonstans i livet. Om du kan vara ärlig med, det här drömmer jag om. Då kan vi ju hjälpa varandra medan vi ändå ska åt samma håll. Istället för att låtsas att vi är här på vår, för att alla är så dedikerade till just den här organisationen. Eller för den saken skulle kunna få dela våra rädslor. Jag är rädd för att bli ersatt av en robot. Jag är rädd för att verka dum eller okunnig när det kommer ny teknik och nya innovationer. Jag är rädd för att inte hänga med. Jag är rädd för att stå på scen. För att vi ska kunna vara ansvarstagande och passionerade. För att vi ska våga misslyckas på jobbet, då måste vi ju vara trygga i att kunna dela även det som är jobbigt, att kunna vara sårbara.
Men det är ytterligare ett perspektiv på att tekniken faktiskt tvingar oss att vara mer mänskliga. Och att lita på varandra mer än vad vi anser att vi kanske förtjänar. Alltså, om jag litar på dig precis så mycket som jag anser att du förtjänar, det är ju inte att lita på någon, det är ju kalkylerad risk. Det är ju att lita på någon betyder att man har en lite obekväm känsla i magen, men man väljer att lita på dig ändå. Det är att jag tar på dig en lite större jacka så att du får möjligheten att växa in i den. Det är bara genom den handlingen, när vi litar på någon mer än vad vi egentligen tror att de förtjänar, som vi verkligen kan skapa förtroende. Det är den handlingen, den enda handlingen som bygger förtroende i ett team, i en organisation, i ett samhälle. När vi hoppar över, när vi övervinner den här obehagliga känslan i magen och säger, men jag litar på dig. Du kommer gå. Om igen. Så det var mina punkter, va? Experimentera. Har man två val, ska vi göra det här eller det här? Kan vi testa båda? Det här med experimentella utveckling, det är, alltså, man kan kalla det lean eller agile, det finns massa ord på det, men det är den vetenskapliga metoden. Vi har en hypotes, vi gör ett experiment, vi lär oss någonting, så kan vi revidera vår hypotes, vi lär oss någonting. Jättemänskligt, jättebra. Men för att kunna göra det så måste var och en ta ansvar för oss själva och vår egna utveckling. Vi kan inte längre lita på samhället och vår arbetsgivare att kompetensutveckla oss. Vi måste lära oss vad själva vi vill lära oss och vad vår passion ligger. Men för att kunna göra det så måste vi skapa de rum, de arbetsplatser där vi kan vara sårbara, där vi kan vara rädda och där vi kan våga drömma. Jag brukar tänka på den här så här. Ni vet de här första encelliga organismerna som drev runt på det stora svarta världshavet. De började klumpa ihop sig och formade flercelliga organismer och det gjorde att de kunde specialisera sig så att en kunde äta, en kunde bajsa. De kommunicerade med varandra med kemikalier. Men vid någon punkt så var det några celler som upptäckte elektricitet. De upptäckte att om man använder elektricitet för att kommunicera så går det mycket snabbare. Och det var tydligen så poppis att det blev fler och fler av de hela centrala nervsystemet skapades av de här nervcellerna som upptäckte elektricitet. Och allting som vi tror att vi är idag är den här klumpen av liksom celler som upptäckte elektricitet. Och jag tänker att vi kanske är på samma resa. För vi började också kommunicera med varandra genom kemikalier. Eller vibrationer för att skicka information från en till annan. Men så vid något tillfälle så upptäckte även vi elektricitet. Och det här kanske inte är något mindre än mänsklighetens centrala nervsystem. Det som gör oss lite mindre, de ensamma encelliga organismer på det stora svarta världshavet. Och lite mer till en mänsklighet. Tack så hemskt mycket. Stort tack. Du får vara kvar en liten stund på scenen där, tycker jag. Du, din cellklump, eller vad var det vi var? Ja. Hörru du, en följdfråga på det här. Man har ju tusen om man drar igång och sådär. Men jag tänker en bara reflektion du kan få göra lite snabbt. Man säger att 90-talisterna, de ser ju inte de här hierarkierna som vi ser. Det stämmer ju väldigt väl överens. Mm. Hur kommer 90-talisterna och kanske millennials trivas i de här organisationerna? Hur lång tid tror du det kommer ta innan det bara... Min tes är att organisationen har redan ändrats. Det är fortfarande många som springer runt och inbillar sig och att vi är i det här. Liksom. Ja, men precis. Ja, alltså, det är ju de som har det jobbigast, är ju de som fortfarande tror att det funkar så här. Och de gubbarna och tanterna kan också vara 30. Ska absolut. Så här, nej, men jag, det är jag som bestämmer över det här. Dels kommer organisationer som fortfarande har för många människor som insisterar att det är på ett sånt sätt. Vi ska bibehålla makt, vi ska centralisera. Då kommer inte liksom överleva. Dels får de inte de anställda de vill ha, och dels kommer de inte kunna hänga med
hastigheten, innovationstakten. Men nu visar man om det här. Allting ska gå genom en liksom tratt av ledare. Jag har varit på Linköpings universitets arbetsmarknadsdagar. Där står liksom tusentals företag och säger bara, kom till mig alla ingenjörer. Om man står där då, vad ska man, här kan du minsann nätverksorganisationer dig framåt till succé. Ja. Du menar från arbetsgivarnas perspektiv eller från studentens perspektiv? Ja, precis. Studenterna minglar omkring där och tänker att här, Scania, Teleborg, alla de här häftiga företagen. Men hur kan man kommunicera med de här studenterna? Sticka ut bara på de här? För de arenorna i år är också väldigt klassiska. Nej, men alltså, man kan börja med att göra saker tillsammans. Alltså, istället för att säga så här, ja, jag ska pitcha till dig och nu ska jag övertala att du ska med här. Om jag börjar att öppna upp sättet som jag arbetar på så att du faktiskt kan lära dig genom att jobba på riktiga projekt och bidra till hur den här organisationen utvecklas utan att vara anställd. Alltså genom att vi börjar öppna upp våra plattformar, vi börjar öppna upp vår innovation, vi öppnar upp våra API-er, vi öppnar upp vår data. Checkade ni av alla de där? Så här, vi måste, för då är fortfarande så här, du är inne eller utanför organisationen. Och en del av att lösa upp den här hierarkin är att även lösa upp den gränsen. Mm. Var då inne eller utanför organisationen? Vi jobbar för de här syftena, vi arbetar på de här projekten. Hur kan du bidra som anställd, som partner eller aktör? Hur kan jag bidra som, jag är bara ideellt engagerad och brinner för att få lära mig mer om autonoma fordon och därför kan Scania, kan jag få jobba med ett projekt på Scania bara för att jag tycker det är kul. Mm. Och vad, hur ser vi att det är redan så de bästa av organisationerna existerar? Att det är som ett nätverk av människor som vill olika saker, som hittar gemensamma mål, gemensamma värderingar och därför strävar samma håll. Sista kort fråga, eller kort vet jag inte, men jag har en 5-åring hemma. När han var 4 så började vi prata om att men du är lite sjuk, du ska nog stanna hemma idag. Och sen hör jag Siri, ring förskolan. Jag bara, what? Och då satt han helt plötsligt och pratade med sin förskollärare och sa att han var lite krasslig. Så att han skulle, och så hör jag henne och bara, när tror du att du kommer tillbaka? Men i alla fall, han var då 4 när han ringde. Hur gör jag bäst som förälder då? För man är innan så här, skaffar du en bra utbildning och ett bra hus och en bra partner så ska den här klara sig. Något tips du kan skicka med där? Ja! Ja, så jag vet inte vilket svar jag ska tänka här nu. Men okej. Svar, det fina svaret är uppmuntra nyfikenhet och passion. Mm. För om det är någonting som är den ultimata liksom, hårdvalutan i framtidens samhälle så är det människor som kan connecta till sin egen passion och vad man vill. För då händer det ju saker, då kan man göra saker oavsett vad de andra parametrarna är. Mm. Så det är det absolut viktigaste. Ska jag ge en liten tråkigare förklaringen så är det så här att föräldraskap och hur det genomförs verkar vetenskapligt inte ha så statistiskt stor relevans. Olika sätt att så här ska man vara förälder, så här ska man vara förälder. Om du inte gör det katastrofalt dåligt så här, den procenten i vad det innebär för utfall. Tyvärr så nej, gör det inte så stor skillnad. Han verkar ju fixa det ganska bra själv annars. Vet du vad? Lite snacks. Det är sådana här insektssnacks. Du kan ta lite på vägen. Det här är made in Östergötland alltihop. Ett litet mobilskal, Ideal of Sweden. Och sen har vi lite coasters här. Så att det, ja, men det här kommer att bli trevligt. Mm. Stort tack för inspirationen. Tusen tack. Tackar. Och lycka till på Burning Man nästa omgång. Tack.